Ja, nu ligger vi här i Skärhalden på Valör och det är ju ett jätteområde. Här är ju väldigt många som fiskar hummer, fritidsfiskare och vanliga fiskare. Man märker ju aktiviteten i det här lilla samhället med Skärhalden, att det ökar ju när det börjar närma sig den här hummerfiskepremiären. Och det är många som ska ut och det är ett jätteområde. Det är väldigt, väldigt mycket båt, väldigt mycket tejner. Några viktiga ting man bör ha med sig, ja, det är att checka igenom motorn, ha reservfilter med sig lättillgängligt. Veta vad man ska göra om motorn stoppar, var man kan börja felsöka, små enkla tips. Och sen att man har flytväst och att du har med dig mobiltelefon eller VHF så att du är nårbar, att du kan larma, varsla. Och är du alene ute så säg vart du ska eller vilket område man ska vara i. Och kniv är ju fint att ha med sig så du kan skära det loss.